Välkomna, välkomna alla ni som har kommit hit för att uppmärksamma Förintelsens minnesdag. Jag heter Ingrid Lomfors och arbetar som överintendent på Forum för levande historia. Och det är vi som på regeringens uppdrag arrangerar denna manifestation här på Raoul Wallenbergs torg. Just nu så uppmärksammas Förintelsens minnesdag på väldigt många håll i Sverige. På över 80 platser och över 100 arrangemang så pågår det just nu en ceremoni. Även över hela Europa uppmärksammas denna dag och faktiskt i en stor del av världen. Så vi som är här idag ingår därför i en stor internationell gemenskap som tror på kraften i det kollektiva minnet. Men vi har också samlats här idag för att lära av och lyssna till de överlevande. Men vi ska börja med musik. Vi ska få höra Gellem Gellem framföras av Jano och Patricia Schella och Witt Mihai och Jakob Silberstein. Välkomna upp! Vad är musikerna? Jaha, okej! Mm. Har vi ljud eller? Okej. Gick, gick. Får vi ljud den här gitarren eller? Ja, det är fint. Gellem gellem longone domenza. Malagilem bantale romenza. Aero male catartume avena Plecer henza bupale shavenza Chavalet.
serde vlale kale pudara. Deshaj ti kav kaj si le manusha. Alo da da. Tack så mycket. Tack, tack. Oj. Ja, i takt med att avståndet till andra världskriget kommer allt längre ifrån vår egen tid och de överlevande blir äldre och färre, så känns det ju än mer angeläget att få lyssna till dem som fortfarande orkar och kan berätta om sina upplevelser. Så därför vill jag med stor ödmjukhet, respekt och tacksamhet hälsa välkommen fram Johan och Dina Reis. Vänta, jag tror vi ska få lite hjälp med mikrofonerna först, så att vi kanske här. Den 11 oktober 1941 stod jag 8 år gammal tillsammans med min mamma, mormor och min 11-årige storebror. Vi vinkade av pappa och familjens och hela stadens judiska män. De fördes iväg. De stod på öppna lastbilflak och verkade belåtna. För tyskarna sa att nu, istället med röjningen av den sönderbombade stadens ruiner, ska de nu arbeta på landsorten. Pappa vinkade tillbaka. Jag har aldrig mer sett honom. I december samma år beordrade tyska ockupationsmyndigheter att stadens alla judiska kvinnor och barn ska infinna sig vid mässhallar. De som inte kommer skulle skjutas. Så gick mamma med min storebror och med alla andra till mässhallarna. Hon lämnade mig hos sin syster som var gift med en serbisk man, alltså en icke-jude. Trots att det var sagt att de som gömmer judar skulle skjutas tillsammans med familjen.
och de hade två barn. I mars 1942 träffade jag mamma. Hon var sjuk och fick komma på besök till judiska sjukhuset. Hon berättade att det var mycket kallt i mässhallarna. Det var dåligt med mat, men hon var glad för att lägerkommandanten lovade att de inom kort ska flytta till ett bättre läger. Där blir det varmare, där blir det bättre med mat, barnen ska få gå i skolan och där väntar judiska män. Så, och en buss har redan börjat med transporterna. Jag har aldrig mer sett min mamma. Först efter kriget fick jag veta att bussen mamma talade om var av märket Saurer. Den var utan fönster. Den hade bara en dörr på baksidan. När kvinnorna och barnen skulle gå på stod lägerkommandanten där och vinkade av passagerarna och delade ut godis till barn. När bussen fylldes stängdes dörren. Den spärrades av med en järnstång. Chauffören kom, fäste en slang på bussens avgasrör och på ett rör som var, som byggts in när bussen tillverkades. Under färden strömmade in avgaser och kvävde alla passagerare till döds. De grävdes ner i stora gropar helt intill massgravar till Belgrads judiska män som dagen jag vinkade av pappa, de sköts där av tysk militär. Lägerkommandanten var Untersturmbarführer Herbert Andorfer. Strax före krigsslutet flydde han med falsk pass till Sverige. Han bodde här på Regeringsgatan 18. Nästa år flyttade han till Venezuela. År 1967 ställdes han inför Dortmunds tingsrätt åtalat för medhjälp till mord på cirka så där 6200 judiska kvinnor och barn i Belgrad. Han fick 30 månaders fängelse, cirka 3 timmar per mördad person. Untersturmbannführer Herbert Andorfer dog år 2007, 96 år gammal, på ett av de finaste ålderdomshemmen i Salzburg. Tack Johan. Tusen tack för att du delar med dig av ditt vittnesmål. Jag vet vilken enorm påfrestning det är att berätta det här. Tusen tack. Och nu vill jag lämna över ordet till Dina. Krigsvinter 1941-42 är ihågkommen som en av århundradets kallaste vintrar. Jag, knappt 4 år gammal, befann mig då hos min moster i Novi Sad i norra Jugoslavien, dit vi hade flytt från dödandets av judar i vår hemstad. Men Novi Sad var ockuperad av fascistiska Ungern. En januaridag satt jag på golvet i jungfrukammaren och lade pussel av 3 klossar tillsammans med hushållerskan lille son. Plötsligt hördes ett kraftigt bankande på ytterdörren och någon ropade "Razzia! Razzia!" En gendarm dök upp i dörröppningen till jungfrukammaren. Av det som sedan hände minns jag en del. Resten fick jag senare berättat för mig. Mannen såg sig runt. Sedan tittade han på hushållerskan. "Vem är ni? Är ni också judinna?"
frågade han. Nej, jag är ungerska. Jag är husets hushållerska, familjens hushållerska. Och det här är min son. Hon drog sin son närmare sig. Och vem är det där? Han pekade på mig. Hushållerskan kom fram till mig, tog mig upp i sin famn, pussade på kinden och sade: det här är min lilla dotter. Hade hon inte gjort det, då hade jag tagits till Donaufloden, dit både serbiska och judiska män, kvinnor och barn fördes och sköts ner i isvakar som hade förberetts med handgranater. I den stränga kylan i 20-30 minusgrader köade människor övervakade av ungerska soldater och gendarmer och med schäferhundar. Många hade bara innerkläder på sig och var barfota. Det var den så kallade blodiga razzian som varade från 21 till 23 januari 1942. 3500 människor dödades, varav 300 barn under 10 år. Spädbarn kastades levande ner i isvakar. Den tredje dagen avbröts razzian plötsligt. Min väninna Marta var där då. Hon berättade att hennes mamma stod i kön och höll Marta 6 månader gammal i sin famn. När hon kom närmare för att bli skjuten, hon räckte Marta till den som var bakom henne. Och denne i sin tur räckte Marta till nästa, som i sin tur räckte henne till nästa. När razzian avbröts hade Martas föräldrar och de flesta släktingar redan skjutits. Jag frågade Marta om vad som hände med henne efter razzian. Hon berättade att kvinnan som hade i famnen hennes sist bar henne till huset där hon hade bott. En grannfru som hade en bebis tog Marta och ammade henne också. Marta utbildade sig till farmaceut och bor numera i Israel. Hon har en stor familj. Hon har 8 barnbarn. Men hon är alltid så sorgsen och brukar säga: det värsta är att inte minnas någon. Tack Dina, tack Johan. Det här är så känslosamt. Och tack för allt viktigt arbete ni gör för att visa framförallt ungdomar hur viktigt det är att inte låta främlingsfientligheten och rasismen få fäste i vårt land. Tack. Jag kan bara skjuta in helt utanför programmet att jag har ju haft förmånen att intervjua hundratals överlevande och det är alltid jag som gråter. Nu vill jag presentera kören Kom Sing Mot Ons tillsammans med Ann Kalmering och Jerry Ardbo. Välkomna! Vi kommer att göra 2 sånger. Den första, den heter Unter deine weiße Sternen, under dina vita stjärnor, och den kommer ifrån Vilna
getto, Vilna, som idag är Vilnius. Och den handlar om en person som sitter gömd i en källare och har ett samtal med Gud, kan man säga. Den andra sången, det är en välkänd sång. Jag tror många har sjungit den. Den är översatt till många språk. Och när jag gick i skolan sjöng vi den med gitarr och på svenska och så. Upphovsmannen är en polsk jude som heter Aaron Seitlin. Han åkte till USA för att göra jiddisch musikal, jiddisch teater. Han åkte 1939, han lämnade sin familj. Det visade sig då förstås att kriget bröt ut. Han kunde aldrig åka tillbaka, han och familjen blev dödad. Sången handlar om kalven som åker på kärran till slakten och tittar på svalan som flyger fritt. Man kan tolka det då precis hur man vill. Aaron Seitlin skrev den 1941, mitt under brinnande krig. Men först ska vi då göra Unter deine weiße Sternen, under dina vita stjärnor. Ge mig din vita hand. Mina ord är tårar som jag lägger i din hand. Thank you.
oss själv freit sich in und krieg. Lach der Wind in Korn, lacht und lacht und lacht, lacht in Opa Tonne ganzen mit halber Nacht. Donna, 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 Donna. Schreit das Kälbel, sagt der Bäuer, wer heißt ich seiner Kalb? Wollst gekehrt zu seiner Feugel? Wollst gekehrt zu sein a Schwalb? Lacht der Wild in Korn, lacht und lacht und lacht, lacht in Obertoga Donna, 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 Donna. Bidne Kälber tut Unmensch lebt sei Unmensch echt. Wer schott Fliegel flieht, da räuft zu, ist bei keinem nicht kein Knecht. Lacht der Wild in Korn, lacht und lacht und lacht, lacht in Opa Toga Albernacht. Donna, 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 ja, idag, tack så hemskt mycket förresten för den vackra sångerna. Ja, idag är det alltså precis på dagen 71 år sedan som de sovjetiska trupperna nådde fram till Auschwitz-Birkenau, det största och grymmaste av alla dödsläger som nazisterna lät uppföra. Över 1 miljon människor, civila, män, kvinnor och barn, mördades där i ett planerat, utstuderat och industriellt folkmord. Därför har ju också Auschwitz-Birkenau blivit själva sinnebilden av ondskan själv. En ondska som har fascinerat människan sedan dess, kan man säga, och som därför ofta diskuteras och gestaltas i konst, litteratur och vetenskap. Hur kan människan bli så ond och göra sig skyldig till sådana bestialiska handlingar som vi hörde Johan och Dina just vittnat om? Ett tag trodde vi ju att Hitler och hans gelikar var predestinerade att utföra
onda handlingar, som om de var liksom födda med ondskan inom sig. Men så kom ju böcker som till exempel Christopher Brownings Helt vanliga män, som visade att en grupp tyska medelålders män under andra världskriget kunde i ett givet socialt och kulturellt sammanhang förvandlas till mördare utan större svårigheter. Och även efter kriget, efter förintelsen, som till exempel under Balkankrigen, så såg vi också hur vanliga människor, tidigare goda grannar, lärare till elever, konstnärer, psykologer och andra kunde framkalla en ondska man inte trodde var möjlig. Och vi ser det också idag. Vi ser bilder på unga män som gör sig skyldiga till vidriga handlingar samtidigt som de skrattar och lägger upp bilderna på sociala medier. Ondskan förbryllar oss. Idag vet vi att människan är utrustad med förutsättningar att begå både onda och goda handlingar. De onda handlingarna, de onda människorna, är ingen särskild människosort. Inte heller är de goda människorna det. Låt mig därför citera en annan svensk-judisk överlevande som tyvärr inte längre finns bland oss, Simona Subici. Han sa: det finns bara en ras, människan. Det finns bara en religion, kärleken. Det finns bara en värld, eller ingen värld alls. Vi är ju alla här idag för att minnas och hedra förintelsens offer och andra som nazisterna lät mörda för att de ansågs mindre värda. Judar, romer, homosexuella, funktionsnedsatta och andra grupper. Människosyn och människovärde, det är ett tema som Forum för levande historia lyfter fram just denna dag. För det är när vi börjar kompromissa om människovärdet och de demokratiska principerna, det är då som samhället kan gå mot det sluttande planet. Vi måste se till att vi aldrig hamnar där. Det är en av lärdomarna från förintelsen. På Forum för levande historia är vi övertygade om att det går att arbeta för allas lika värde och förebygga rasism och intolerans genom att dra lärdomar av historien. Att utforska det förflutna, det är också ett sätt att förstå vår egen tid och vår egen samtid. Så låt oss tillsammans se till att framförallt unga människor får de verktyg som de behöver för att förstå hur historia, nutid och framtid hänger ihop. Och vi måste se till att unga, särskilt unga utsatta, får ett sammanhang att verka i, att de blir bekräftade av omgivningen och blir sedda av vuxenvärlden. Nobelpristagaren och överlevanden Elie Wiesel har sagt att motsatsen till kärlek är inte hat utan likgiltighet. Därför är det också så viktigt att peka på goda förebilder och inspirerande exempel ur historien. Ja, som förklarar att en enda människa kan göra skillnad. Att varje människa faktiskt har ett val, precis som mannen som fått detta torg uppkallat efter sig, Raoul Wallenberg. Vi vet ju alla, men det tål att upprepas, att demokrati är ett arbete som ständigt behöver utföras, underhållas och uppdateras. Det är vår plikt och medborgerliga skyldighet att så göra det tillsammans. Utan det historiska medvetandet riskerar vi att tappa bort vår förmåga att orientera oss inför framtiden. Därför ska vi fortsätta uppmärksamma förintelsens minnesdag och för alltid bära med oss de överlevandes vittnesmål in i framtiden. Jag vill nu tacka er alla för att ni har kommit hit idag. Och nu finns det möjlighet för er som inte redan har gjort det att tända ljus. Och jag skulle också vilja be er att lämna plats för de äldre som sitter längst fram. Tusen tack för att ni har kommit. Tack!